kundmusik. Sverigedemokraternas partiledare ber nu konungen om ursäkt, och det efter att alla sverigedemokrater stormade ut från Storkyrkan i Stockholm mitt under pågående predikan. Där biskopen pratade om demonstrationen som ägde rum på Sergels torg, där tusentals människor demonstrerade mot rasism. Varför lämnar ni kyrkan idag? Vi tycker inte att kyrkan ska vara en arena för politisk opinionsbildning på det sätt som man använder den till idag, där man så väldigt tydligt i predikan riktar sig mot oss som parti. Och så tydligt kränker 20 riksdagsledamöter. Jag kände mig oerhört kränkt av det. Det var oerhört respektlöst, och man ska inte ägna sig åt sånt i sin roll som biskop. Som är bestämda steg med blågula folkdräkter gick delegationen av Sverigedemokrater över till riksdagen, medan kungafamiljen och övriga riksdagsledamöter stannade kvar i kyrkan. Och nu i efterhand så kommer en ursäkt direkt till kungen. Jag vill be kungen om ursäkt. Samtidigt så vill jag be alla. Flera andra partiledare har kallat det här agerandet barnsligt. Vad säger de nu? Ja, det får stå för dem. Jag tror inte att de kan föreställa sig hur det är att leva under ständiga hot från extrema vänstergrupper. Och när biskopen står i kyrkan och hyllar de här extrema vänstergrupperna, så kan vi naturligtvis inte sitta kvar.